ska vi över till vår grävande reporter Elin Almén som har följt upp ett hett tips. Vi har fått ett tips om ett Y i Timrå. Ett Y som kommunen har lagt miljontals kronor på att försöka göra till en attraktiv nöjesplats. Men som enligt våran anonyma källa blev lame. På kommunens hemsida lockar man med turistinformation, picknickplats och WC. Ändå är ingen där. Har du varit vid ett? Nej. Var det kul? Alltså, nej. Det var lite lite tycker jag. Nej, men kul. Tänk dig själv om du åker förbi ett Y. Det ger ju ingenting. Fråga när du kommer ut den där lilla finnen, han gillar Y-et. Han gillar Y-et, den lilla finnen. Vi har fått tips om att du gillar Y-et. Y-et, ja. Ja. Vad gillar du med Y-et? Ja, det är... Vi träffade Stefan Dahlin, kommunstyrelsens ordförande i Timrå. Det är många som tycker att den här platsen är tråkig, rent ut sagt. Ja, jag tycker inte. Det ligger väldigt vackert där värven. Man har försökt göra den tråkiga platsen kul. Men kan det vara så att Stefan Dahlin inte vet vad kul är? Det vet jag definitivt. Tänk att... Något jag vet så är just det. Vad är kul då? Ja, det beror på vad du tycker är roligt. Så hur tycker folket att man gör Y-et till en riktig turistattraktion? Vad är roligt liksom, om det ska bli riktigt kul? Ja, jag tycker om att dansa. Tryckare. Jag kanske bobbligger eller någonting. Det tycker jag är roligt. Jag vet inte, roligt direkt. Lite blött och lite gott och gott och sådär. Hur mycket älskar det vara. Vad är kul musik? Det vet du. Supa. Det är bra. Nu gör vi i ett kul. Hur mycket älskar det vara. Lite blött. Jag vet inte, roligt direkt. Jag kanske bobbligger eller någonting. Det är så gott och gott och sådär. Jag har inte haft någon relation med den kvinnan. Nåväl.